Uppgift 5.8. En press har en maximal kapacitet på 100 kN. Vi utnyttjar hela den här kapaciteten för att stansa ut hål ur en plåt med tjockleken 4 mm. Plåtens skjutbrott hållfasthet är 220 MPa. Tillåten tryckspänning i stansen är 425 MPa. Beräkna diametrarna på de största och de minsta rondellerna som kan stansas ut. Det vill säga vi ska bestämma en D-max och ett D-min. Givet är kraften 100 kN och den verkar då hela tiden. Vi kan inte använda mindre kraft. Tjockleken på plåten är 4 mm. Skjutbrottspänningen är 220 MPa. Den spänningen måste vi överstiga för att kunna stansa ut ett hål. Det måste bli ett brott i plåten. Men sen har vi en tillåten spänning på 425 MPa i stansen. Den får vi ju inte överstiga för då går ju stansverktyget sönder. Så det är våra begränsningar. Vi börjar med att beräkna den maximala diametern som vi kan stansa ut. Och då är det ju, hur stor skjutarea kan den här kraften max stansa igenom? Så det är plåtens skjuthållfasthet som begränsar den maximala rondeln. Så vi trycker på med kraften F-max och vi ska skjuta av en area. F-max känner vi. Skjuvarean när vi ska skjuta av en rondel. Vi tänker oss ett hål här som har ett visst djup. Då är det ju mantelarean på detta hålet, och vi säger att det är denna delen vi får ut efter vi har stansat ett hål i en plåt. Då är det arean på det här, man kan säga myntet då. För att det är enklare att rita den än ett hål. Då är det D-max gånger diametern. Då har vi omkretsen. Och sen gånger tjockleken på plåten. Då har vi arean, mantelarean. Och detta ska vara lika med då 7-brottspänningen. Bryter vi ut D-max, det är den vi söker. Och vi får 36 mm. Nu kan vi kontrollera här lite. Kommer stansen hålla för detta då? Det vill säga kraften genom arean för stansen då. Med denna maxdiameter. Då har stansen måttet 36 mm. Och kraften är 100 kN och arean för det här är då en tvärsnittsarea på stansen förstås. Och då får vi det att det är 98,2 MPa och det är förstås okej. Annars hade man ju gjort något form av fel i den här uppgiften, då hade det inte funkat överhuvudtaget. Men det är min. Den minsta diametern vi kan stansa ut. Och vad som begränsar är ju här att vi kan bara stansa med 100 kN. Vi vill inte ställa ner maskinen till mindre kraft utan vi vill köra med samma kraft hela tiden. Annars hade vi kunnat minska kraften och på så sätt kunnat stansa kanske mindre diameter utan att vi hade påfrestat stansen speciellt mycket. Nu är det så att vi ska köra med 100 kN och därför är det ju stansens hållfasthet som begränsar den minsta diametern. Så tillåten spänning för stansen är ju F-max delat på arean för den här minsta stansen på
observerar inte samma area stans där vi hade D-max, utan nu har vi då en mindre area. För det är den som bestämmer diametern på det hålet vi ska stansa. Och det ska vara lika med 425 gånger 10 upphöjt till 6. Och då bryter vi ut D-min här. Och sen i och med att D-min är i kvadrat så måste vi ta roten ur det för att få ut ett svar. Och då blir det 17,3 mm. Och det är den minsta rondeln vi kan stansa ut.